bra låt. Så, nu ska vi byta hotell. Så att nu får vi picka upp för alla våra väskor. Så åker vi till Lanta Sand Resort & Spa. Oh, här låter ni så bra. Ramlar de av? Landlord say your rent is lit. He may have to lit the gate. De flyttar. Michelle och Sofia gifte sig igår, så de ska åka till ett lyxresort som heter Primalay. De är så himla söta här. Nu filmar de. Nu tar de kort med Molly och Amira. Nu flyttar vi, hörni. Nu kör vi vidare. Hej då. Michelle och Sofia. Michelle är ju min bror. De gifte sig igår. Oj, nu backar vi. Så att idag så ska de åka till... Det var därför det var en bil framför oss. Ja, det kommer någon, ja. Så de ska åka på en liten bröllopsnatt ikväll. Så att Amira, som är deras dotter, får följa med oss till vårt nya hotell. Och Lionel, som är Amiras bror, får följa med min mamma. Alltså Lionel och Amiras farmor. Eller hur, Amira? Jättemysigt att du vill vara med oss. Men nu måste vi stänga av och hålla i oss. Vi ses sen! Titta! Där kommer Jimmy och Molly på moppen bakom. Tror du, Molly, tror du att det här blir bra? Mm. Ja. Det tror jag också. Det här är vårat hotell. Nu ska vi upp här. V0001. Det låter ju nästan, det är nästan lite kungligt. Ja. Mm. Wow. Har ni sett, hörni? Ja, det här var ju lite större än vad vi hade sist. Wow. Ett vardagsrum. Ja, titta. Kolla här då. Här var ju tjusigt. Oj, oj, oj. Wow. Oj, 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 vilka. Här kommer vi nog sitta ofta i soffan. Nej, men man vill ju vara ute. Ni får inte leka med dörren, hörni. Vänta, vänta. Shh, shh, shh. Nu har familjen Broström kommit hit och hälsat på vårt rum. De bor också på det här hotellet på Lanta Sand Resort & Spa. Undrar om Emilia är där. Där bakom. Jag ser det. Är det Molly som ska leta eller? Molly som ska leta där ute. Där bor vi. Det här är helt fantastiskt. Hey, pappa!
Nu kommer vi. Elva. Elva kan man gå. Vem tar räkna nu? Jag. En fingre. Jag är med. Du vet att du gör med den. Och Molly. Jag vet att du gör med det här, Molly. Ja, du får gömma dig någon annanstans då. Ja. Du vill gömma det här i alla fall, eller? Ja, okej. Jag stänger. Lura henne och säga att du inte vet vad hon är på. Kom igen. Du får sitta där för alltid. Nej, vet jag. Nej. Att man byter plats. Det är smart. Bra, Douglas. Alltså, jag såg dig. Men får du gömma dig? Ska jag gömma mig? Ja! Jag är du som räkna. Okej, då får alla ni räkna här då. Okej. Nej, du. Va? Du ska räkna. Nej, jag ska ju gömma mig. Nej, du ska räkna. Jo. Men det är väl jättebra att jag gömmer mig. Nej, du ska räkna. Okej. Vi räknar då, okej? Okay? Är ni med? Ja. Vi gör det så här. Här. Då ska vi se. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Just det, vi ska blunda också. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Nu kommer vi! Det är ju... Man hör nästan var de är någonstans. Ja, var kan de vara? Är alla där inne? Hallå där inne! Pappa! Ja! Jag hittade er! Nej, jag tror nog att det var en till där inne, ja. Men det är gud, jag vill gömma dig! Okej. 1, 2, 3. Men räkna här inne då. Okej. Nej. Här in. Ja, räkna där då. Ja, nu får du räkna. Kom hit, nu ska vi bara gömma oss. Ja, jag förstod det nästan lite så. Det var ju dåligt gömt av mig. Nu ska vi gå ner och käka på stranden. Det ska vara fire show grejer. Så att nu ska vi möta upp Magnus och Jenny, nyckeln. Släcks det automatiskt här eller? Familjen Broström, ja det gör det. Så ska vi. Vi är superhungriga. Men mysigt ni hade det här hörni. Det är restauranger. Jättebra. Jag vill ha svenska pannkakor. Svenska pannkakor. Mamma, jag vill ha socker och sylt. Jag vill ha också socker och sylt. Molly, de tar inte älskor. Svenska pannkakor, Molly. Nej, de tar inte älskor. Det är kallt då.
Kolla vad han gör. Men kolla vad han. Fast han tar inte jag älgskön. Kolla på. Vad sitter ni och väntar på? Jag ska gå och vänta på glassen. Tror ni verkligen att det kommer en glass då? Ja. Nu går vi och äter frukost, hörni. Kom in där. Let's go to the breakfast. Miriam, som Douglas säger, släpp telefonen nu. Nu drar vi. Ja, vem är glasen? Ingen aning. Vad ska ni äta? Nej. Åh, det vill jag också ha. Ni får visa mig vart det finns någonstans. Åh, oh, kom. Vi springer till munkarna. Jag är hemma munkar. Jaha, det gör jag med. Det är något. Det är massvis. Det här som är så mycket. Jag ska ta den här på en gång. Vad ska ni göra nu då? Bada. Nej, men gud, prata inte med mat i munnen. Men det är ju naturligt så det bara finns inte. Nu är det ju smörjdags. För att det är ju otroligt viktigt som ni alla vet. Nu kommer en katt. Titta, det är en katt. Åh, vad fin den var. Den var väldigt... Kolla Molly, vad fin den var, katten. Vad är katten? Nu är det ju så här att familjen Broström med Jenny, Magnus, Douglas och Didrik, de åker ju hem imorgon. Så grabbarna är ju inte, de är inte så glada. De är ganska ledsna att de ska skiljas åt. Du måste se fiskarna! Där! Molly, du måste komma och se dem. Kom! Pappa! Spring! Spring, pappa! Ja, jag tänker inte springa. Tänk på att jag börjar bli gammal. Så det är ju sista dagen här för dem att leka, så att det kommer ju bli bad deluxe hela dagen. Han är svarta friska och små orangea friska friska. Det är pappa friska. Amira, har du lärt dig simma? Snart kan du det. Och Minian också. Nej men. Hej! Hej alla tittare! Nu har vi lämnat Amira på hotellet som vi ska flytta in på imorgon. Nakara Long Beach Resort. Det här är ju magiskt. Ja, men då har du rätt faktiskt, Molly. Man ska ju ta sig flytflotten på stranden. Det är ingen skönt att gå med flytflotten på stranden. Vem gör det? Jättekonstigt. Nej, men vad gör du? Jag kan inte gå. Nej! Tack! Åh, tack! Den här stranden är ju lite mer så här fartfylld. Och det gillar vi. Ja, fast det är med där borta. Med Klong Dao. Den var väldigt, väldigt lugn. Men det är det ju på Long Beach också. För att det är lågsäsong. Så det spelar egentligen ingen roll. Men det finns lite mer restauranger och så att välja mellan här nere på stranden. Och det är nice, tycker jag. Det håller jag med om. Oj, nu kommer Molly efter. Nu är det ju morgon. Och idag är det lite sorglig morgon. För idag åker familjen Broström hem. Så nu ska vi springa och säga hej då till dem när de, innan de hoppar på sin transfer. Milian tycker absolut inte att det är roligt att hans vän Douglas ska åka hem. Och vi tycker inte att det är roligt att de ska åka hem heller. Så nu är det väldigt tidig morgon för de tar en tidig transfer till Krabi idag, där deras flyg avgår ifrån.
på att se så att vi inte har missat dem bara. Så Dogge, ska ni säga hej då nu då? Mm. Det var inte en lång kram, jag hann ju inte ens med här. Ska vi kramas tillsammans? Så har ni, har vi haft roligt nu här då? Ja, och vi kommer ju hem snart. Ja. Bra va? Hej då! Hej då Dogge! Hej då. Kom då. Vi ska ju flytta ut snart, men vi har ju glömt bort att det finns ett litet så här lekrum. Så vi måste ju visa det för er också ifall att man vill boka här någon gång. Att det är perfekt för en stor barnfamilj. Och Magnus sa ju det att här var en pool förut där vi står nu. Men nu har de byggt ett hus här mitt i, så är poolen där borta. Så att det blir förbättringar. Om man tycker att det här är en förbättring. Och här är det asiga. Åh gud vad skönt. Här var det. Man glömmer helt enkelt bort hur varmt det är ute. Ja. Oj. Hur varmt tror du att det är? 40 grader? Ute? I solen? Ja, men det är ju något fruktansvärt varmt. Det är säkert 40 grader. Molly, nu ska vi gå. Vi ska checka ut nu. Nu måste vi gå och packa. Nu vill vi säga tack för att ni kollade på den här vloggen. Nu ska vi flytta. Det ligger också på Long Beach och heter Nakara. Nakara, ja det gör jag. Nakara. Och det blir en helt annan, på ett helt annat sätt. Det blir ett helt annat sätt. Det kommer vi få se. Nästa vlogg. Yes. Ja. Nu säger vi hej då här hörni till alla våra tittare. Hej då! Och glöm inte att göra... Glöm inte att prenumerera. Det är så vi blir flera. Hejdå.